Ja. Men vidare till Whitney Houston. 17 november 1992 så kom då soundtracket till Bodyguard. Egentligen bara ett filmsoundtrack. Det på ena halvan så är det låtar av andra artister. På första sidan är det 6 låtar av Whitney Houston. Men de låtarna var ju av sån dignitet. Så att det här är faktiskt... Innan vi lyssnar kan jag bara påminna om att det är då det 15:e mest säljande albumet i historien i USA. Det har sålt 45 miljoner exemplar. Och egentligen allt tack vare den här låten. Som en klump någonstans här när man hör den här fantastiska sångersten. Kanske världens bästa cover. Ja, men det skulle jag hålla med om att det är. Det här, så här ser då en nyutgåva ut där man liksom har tagit de 6 Whitney-låtarna då och lagt till alternativa tagningar. Det finns en a cappella-version av Jesus Loves Me som är helt overklig till exempel. Jättefint. Men det är intressant om med I Will Always Love You till exempel att egentligen skulle What Becomes of the Broken Hearted, en gammal Motown-ballad, skulle vara temalåt i skivan. Precis när de skulle liksom göra slutfinishen på filmen så kom den här stekta gröna tomater. Och den hade den temalåten. Och då kände de så här, shit, vi måste byta cover. Och då säger Kevin Costner som gillar country att det finns en Dolly Parton-låt som heter I Will Always Love You. Så han hade ett finger med i skrivet också. Det är Kevin Costners förtjänst. Vi hade en diskussion för den här kärlekssången och kanske många som kom då hade mycket mer av en liksom självuppoffrande sida. Jag kommer alltid älska dig. Därför släpper jag taget och går. Jag hoppas att du träffar någon annan som är bättre för dig än vad jag är. Och så vidare. Förskräckligt. Så. Som i Bonnie Riot, liksom, I can't make you love me. Och så vidare. Den typen av kärlekssånger hör inte jag idag. Utan unga kvinnor tar sig andra på ett annat sätt. Det är mera, ja, här går, jag går vidare med mitt liv. Du får göra vad du vill. Liksom. Ja. Styrkan är den här att man kan tolka in så mycket i den också. Nej, men, när man hör det nu har det kommit fram väldigt mycket om Whitney Houstons privatliv till exempel. Att hon var lesbisk, framkom i en dokumentär, hade ett hemligt förhållande med sin personliga assistent, var tvungen att dölja sin kärlek för omvärlden. Hör man det här nu så kan man ju lägga in mycket sådana saker. Och temat i filmen är att Kevin Costner är den som skyddar henne mot all ondska så att säga. Och hon blev ju väldigt förstörd av branschen också. Ja, du får de som Jenny här som inte har sett Bodyguard än. Jag vet, det är jättekonstigt. Det är så. Men varför ska hon se den? Dels är ju soundtracket såklart. Men det är just den här... Kevin Costners roll och Whitney Houston är faktiskt en väldigt bra skådis i den här också, måste jag säga. Och det är hennes peak på något sätt, både rösten, hur hon ser ut. Det är liksom toppen på en artistkarriär, skulle jag vilja säga, i den här filmen.